Tjena. Hej och... Men gud vad blek jag var här. Ja, men du, kan du inte backa glaset den står på? Backa den på den där lådan. Så ja. Då är vi tillbaka i sändning med Nisas tajta fodral. Nu har jag fått tillåtelse att ni som har sett Klaras video idag. Är det idag den kommer upp? Samma dag? Söndag? Ja. Jag fick inte tillåtelse att bära det här. Vänta. Det här är tydligen för uppklätt. Nej. Svettiga kläder. Nej, det var inte det. Nu ska vi vara ärliga återigen då. Du kan fortsätta den konversationen. Det var att vi skulle ha myskläder. Då sa Kinsa, det här är mina myskläder. Jag bara, Kinsa sluta, det här är pick-me-kläder. Det där är inte myskläder. Det ser ju varje människa. Vet du vad? Det här är myskläder. Jag skiter i mys för jag har bullar. Du, vem köper wienerbröd? Ja, förlåt. Men vad väljer ni? Ett krispigt, saftigt wienerbröd med liksom sylt i. Med både vaniljkräm och sylt. Eller en god biskvi. Jag vet, alltså, de väljer biskvi. Alltså nej, alltså den är så jävla god. Nu vet inte jag dock hur den är i den här butiken. Det är bra. ja. Och varsin hallongrotta. Jag tror att jag har fått hål i en tand här bak. Åh nej, jag äter för mycket socker. Ja. Det är en riktig godisrotta. Mm. Okej, men hej och välkomna till en ny video. Vi tänkte så här, vi har ju inte gjort en video sen vi satt där gravida. Eller ja, vi gjorde ju en alldeles nyss för din kanal. Men till min kanal, sen vi satt där i din säng, höggravida. När de här små låg i magen, nu är min sover. Ja. Eller Alex håller på att natta. Jag hoppas att han sover snart. Det är så sjukt att vi inte har gjort någon. Nej, jag vet. Men Vi har sagt att vi ska göra det. Och folk har bett om det. Men vi har bara så här skjutit på det hela Men sen är det också såhär, vad ska vi prata om? Ja, vi pratar hela tiden. Så man får typ så här, ja. Men nu är det ju snarare såna här samtal. Samtalen nu är du vet, man söker support av varandra och bara, min natt var hemskt natt. Ja, och så ringer man och bara, vet du vad Alex sa? Vet du vad jag gjorde idag? Det är exakt så. Det är faktiskt kul att man har någon som man kan störa sig ihop. Nej men att vi hatar ju våra män. Nej, men, varför är vi ens ihop med dem? Varför är det sjukt? Ja, okej, men vi tänkte så här. Vet du, jag skulle faktiskt vilja fråga. Jag skulle vilja fråga dig en sak. För vi satt, eftersom att för senaste videon ihop så satt vi där med bebisarna i magen. Ja. Hur känns det? Fick man inget att dricka på det här kaféet? Men var är ditt kaffe? Jag vill ha saft. Du vill ha saft? Ja. Men skitsamma. Ja, vi ska lösa det. Vad sa du, hur känns det nu, alltså att magen inte är kvar? För det tycker jag har varit en sån himla så här weird grej första gången. För då hade jag bara varit med om en graviditet. Och så här, det kändes bara så konstigt liksom att det helt plötsligt var så tomt och så här. Alltså jag kan säga så här, det där är så sjukt. För att jag förstod nog inte när jag var gravid att min mage typ blev en identitet för mig. Nej. Det blev hela min identitet. Förstår du? Jag var gravid. Jag är inte det. Jag var, alltså, eller, nej. Du var liksom den enda gravida kvinnan i hela världen. Precis. Exakt. Nej men det var verkligen så här. Jag var gravid och liksom det var hela mitt liv där. Ja, hela livet kretsar kring det när man är gravid. Vilket speciellt är med första naturligt. barnet liksom. Speciellt med första säkert. Nej men så jag har faktiskt haft lite. Det var du som satte ord på det häromdagen. Separationsångest. Jag har haft separationsångest på min mage. Jag saknar det. Jag älskade att vara gravid. Alltså jag har haft en väldigt, väldigt snäll graviditet också. Det får man ju se om. Du kräktes ju inte i 20 veckor som jag gjorde. Nej, och man får se om det blir en sån snäll graviditet igen. Om man blir gravid igen. Du var så snäll mot din mamma. Ja, men som sagt jag älskade det. Älskade att vara gravid, älskade känslan av det. Älskade att känna hur magen växte, älskade att känna henne där inne. Nej men allt med hela graviditeten. Så för mig har det där varit en stor saknad alltså. Men nu så här 4 månader efter tycker jag att det är svårt också så här ens föreställa sig själv med en sån stor mage. Jag vet. Nu är man blir så snabbt van igen med liksom att inte ha en stor mage. Att så här, nu känns det så konstigt. Men gud, var det verkligen så här stor? Och typ så här, hur kändes sparkarna egentligen? Jag vet, så här. nu har jag typ svårt att tänka så här bara, exakt som du sa, att så här, hur kändes en spark? Ja, jag minns det inte. Exakt. Men en graviditet är ju så här, 9 månader är ganska lång tid, men egentligen det är ju väldigt, väldigt fort. Ja. Så här, man hinner ju knappt, eller så här, man hinner precis vänja sig vid hela den grejen. Att så här, ha en stor mage, känna liv på insidan och så vidare. Och sen så helt plötsligt så är det över. Och då blir det så svårt att bara så här, men gud.
Jag kan inte prata nog om The Evereeze Volume Infusion som är min absoluta favoritprodukt när det kommer till volym. Det är nästan så att jag glömmer bort hur tunt och platt hår jag egentligen har eftersom att jag kör på den här. Ibland så kör jag på våra andra infusions och då märker jag ju verkligen så här, just det, ja. Det var ju så mitt hår känns egentligen. Jag har ju väldigt liksom tunt, platt hår, fina skandinaviska hårstrån som det heter. Volume Infusion hjälper mitt hår att kännas mycket fylligare, mer volym, mer stadga och det blir också lättare att styla då när jag väl väljer att styla det. Volume Infusion är alltså ingen stylingprodukt utan det är en produkt som du använder i duschen när du tvättar håret. Och det gör du ju såklart då med vårt shampoo och balsam som är väldigt bra för håret och jättebra för hårbotten. Alltså jag hade verkligen så här kliande sår i min hårbotten, så här torra kliande fläckar. Tills jag började med The Evereeze shampoo och balsam. Så det är verkligen så bra för en känslig hårbotten. Volume Infusion blandar du alltså i schampot och balsamet om du vill ha mer effekt. Och ju mer du tar desto mer effekt får du. Såklart till en gräns, du kan inte få hur stort hår som helst. Jag brukar köra ungefär hälften shampoo och hälften infusion. Och sen så låter jag det sitta i, jag masserar i det i håret och låter det sitta i några minuter innan jag sköljer ur det. Och det gör verkligen att mitt hår känns så mycket fylligare, luftigare och bara så här mer liv i det. Man får ju verkligen effekt på en gång och det är det som jag tycker är så himla bra med det. Och jag som inte alltid har tid att styla håret som jag har gjort idag kanske älskar den här produkten, för då kan jag ha liksom volymigt, fluffigt, härligt, tjockt hår även de dagarna då jag inte hinner styla. Ett annat tips för att lyckas med sin Volume Infusion, förutom att verkligen låta blandningen sitta i några minuter så att den kan verka, det är att du innan du kör shampoo plus Volume Infusion tvättar rent håret med bara shampoo så du får ut gamla produkter, smuts, olja och så vidare, så att håret har en clean start innan du kör i shampooblandningen med Volume Infusion. Det är bara att köra på så får du volume. Men så har ni inte testat The Evereeze Volume Infusion, gör det nu, ni kommer älska det. Men hur känner du typ nu? Vi pratade ju om det i din video precis i sängen så här, att du vill ha fler barn och jag vill ju också ha fler barn. Vi har ju sagt 4 barn hela tiden och vi hoppas ju att 4 barn ska det bli. När vet vi inte, men du är ju ändå så här ganska sugen på att köra ganska snart. Ja, alltså får jag ibland så ringer du mig bara, Kinsey, jag är gravid. Det är, du har ju inte fått tillbaka din mens. Nej men det blev säkert nu på första ägglossningen. Jag är gravid, jag bara, men ska du ta ett test då så här? Nej men jag så bara, var du det eller? Nej. Nej men så här, grejen är... Du har inte heller fått tillbaka din mens. Nej. Och inte jag heller. Nu är hon 4,5 månad. Och so far har jag inte fått tillbaka min mens. Så att jag vet inte när det sker heller. Och visst, man kan ju bli gravid innan det liksom. Ja, du kan ju bli gravid på allra första ägglossningen. Exakt. Och den vet man ju aldrig när den kommer. Nej. Det är därför så här, om man verkligen inte vill bli gravid så ska man ju inte se amning som ett preventivmedel. Nej. För det kan ju, ägglossningen kan komma igång ändå. Speciellt när amningarna börjar bli lite glesare. Man introducerar mat till barnet. Så kan ju första ägglossningen helt plötsligt ske. Och då kan det bli pregon. Men om du hade blivit alltså vi säger nästa vecka. Ja. Vad hade du känt? Alltså det är blandade känslor för mig. Det är skitblandade känslor. För att så här, nu när jag sitter här med första barnet, jag har alltid varit så här, jag vill bara ha 2 barn. Men nu börjar jag känna att så här, jag vill typ ha 10 barn. Och samtidigt då, här sitter jag då 33 år. Jag vill ha 10 barn. Hur ska vi lägga upp det här smidigast? Nej men så att jag vill någonstans börja känna också att så här, jag kanske inte bara kan gå och vänta hur länge som helst om jag nu vill ha flera barn liksom. Men det är ju inte heller någon stress. Det är ju inte det. Nej, alltså 33, du är ju fertil bra tag till. Jag vet. Men jag fattar också så här, du vill inte bli för gammal eller så här för stor åldersskillnad. Nej, exakt. Och jag vill ha dem ganska nära och tätt in på varandra liksom. Men hur skulle jag känna? Det blandade känslor för att jag skulle bli jätteglad att jag blev gravid. Och så här, det är ju någonting, vi vill ju ha ett syskon. Så att vi vill ju också bli gravida igen. Men får jag önska? Inte nu. Nej. Utan jag hade... För mig, om man bara får sitta här och önska då, så hade det varit optimalt, om man nu får ens prata så här. Hade det varit optimalt att bli gravid i typ januari. Så pass. Eller precis, det kanske också är 10. Mars då. Mars.
Mars. Och Då börjar Ivy är ju född i juni, precis som Sasha. Ja, i början 4 juni. Så att det är verkligen i tidigt i juni. Ja, Men but still June. June. Men i mars. Nästa maj. Ja, det är så jag tänker. Men så här, skulle jag bli gravid i mars, då är hon ändå, vad är hon då? 9 månader. 9 månader. Jag blev gravid när Nikola var 12 månader. Alltså samma vecka som han fyllde 1 år blev jag gravid med Danny då. Så det är exakt 1 år och 9 månader mellan dem, eftersom att man är gravid i 9 månader. Och det skulle jag säga var väldigt tätt. Det var intensivt. Men då kanske det blir då till sommaren. Nej men alltså om du känner mars, kör på mars. Men fan. Då vet alla att det kommer komma en pregnancy announcement ungefär vecka 12, april, maj, men någon gång i juni. Vet ni vad? Jag kan säga så här. Födelsedag. Jag kan säga så här. Nu när vi har kommit in i den här 4 months regression eller vad det heter. Sleep regression. Ja, då vill jag inte längre Kinsa. Det är någonting jag och John sa. Vi bara, innan var det mer så här, ja men vi kör på en gång. Men nu är det så här, nej. Vi väntar tills hon har börjat förskolan. Och hon börjar i augusti är planen. Det beror lite på hur mycket hon har utvecklats tills dess. Men ja exakt, för Nikola han går på förskolan i 4 veckor. Alltså jag skolade in Nikola när jag var höggravid med Danilo. Han går 4 veckor och sen födde jag Danilo. Så jag fick 4 veckor där jag bara så här kunde vila lite. Och förbereda mig på liksom att göra om allt igen. Och jag hade nog kanske velat ha lite längre, men samtidigt så älskar jag att de är så pass nära i ålder. Speciellt eftersom att båda är pojkar också. Det känns så himla kul att de alltid kommer ha varandra och vara så nära i ålder. Det är så jag också tänker. Det är så jag tänker. Ja, men då kanske du ska satsa på... Men det kanske ska vara när hon är föda någon gång nej men typ om man nu så här, det är så jävla weird att sitta och säga så här. Jag vill bli gravid då så att man beställer. Men vet du, man får alltså så här, taget från någon som verkligen, alltså jag måste ju ha hjälp att bli gravid. Alltså man får, jag vet inte ens om det kommer gå igen. Man får sitta och önska. Det är helt okej. Och om jag du får får liksom önska. Då kanske det är bäst när hon är ett år då. Kanske det är bäst. Ja. Ja. Den som lever på se helt enkelt. Kolla in här i nästa höst. Ja, exakt. Då sitter jag här igen. Ja, och jag känner ju, vi pratade om det i din video också. Jag känner ju, där är jag och Alex lite, vi är lite delade tankar. Han känner nog att vi ska köra alltså typ så tätt som vi har fått. Vi har ju 1 år och 9 månader mellan första och andra och sen 2 år och 3 månader mellan andra och tredje, och Alex är lite sen. Men vi kör väl 2 år emellan igen. Och jag är lite så här. Vet du vad Alex? Alltså speciellt efter de där liksom, alltså halva graviditeten kräktes jag. Ja för fan alltså. Alltså ska jag göra det med 3 ändå ganska små va? Nej. Alltså det går inte. Nej. Jag vill helst att Nikola ska bli alltså 7-8 och att Sasha ändå ska vara några år innan det ska komma på tal igen liksom. Var sjukt, bara för att du börjar amma nu så börjar mina. Är det så? Ja, bara dra till. Ja, alltså, grejen är så här. Sen får man ju se om det går. Som sagt, önsketänkande. Jag önskar att du blir gravid samtidigt som mig. Ja men det kommer inte hända. Du kommer vara gravid nästa höst. Nästa sommar. Ja vad är det nästa höst? Vi får se Kinsa. Ja, vi får se. Ja. Ska vi ta några frågor? Ja. Vi gör det. Vad är era bästa inköp för en bebis första halvåret? Och vad är era sämsta inköp för en bebis första halvåret? Ja, jag skulle nog säga som jag brukar säga typ alltså bärsel eller bärsjal. Jag gillar ju bärsjal första månaderna när de är så himla små liksom, så det är så nice att man kan få upp dem som en liten groda här uppe. Då är det bärsjal, men bärsjal eller bärsele. Jag skulle ju säga, jag vet att vagnskakaren. Ja för fan. Ja. Jag vet att du kommer inte hålla med mig på det här. Nej, vad säger du? Nej. Det onödiga köpet som jag inte hade behövt. Och du kommer inte hålla med mig som sagt. Nej. Det är massa babynest. Ja. För att för mig är det så här. När vi la henne i soffan till exempel. Då la vi typ så här filtar. Alltså du vet, vi gjorde som en korv som hon låg i. Du behövde inte de där nästen. Speciellt alltså, om man har den här sleep carrien. Ja. Som vi båda har och har haft. Den som man har i vagnen. Ja. Den kan man ju lyfta ur liksom med handtag. Och den har ju vi även här hemma. Så när han sover här hemma. Det är det jag menar. I vardagsrummet, då ligger ju han i den. Ja, och jag tänker så här, visst om man vill sova med ett näst liksom, nu har ju inte vi gjort det utan vi hade ju. Jag gillade att ha ett litet näst i bedside crib. Bara, alltså när han var så liten att det skulle bli lite gosigare. Men annars ja.
Ja, det är väl det då. Men det är så här, för mig är det så här, de är så stora, de tar så mycket plats de där nästen. Att det är så här, det var lite onödigt. Vi hade 2 stycken. Det var så här, vad ska vi med dem till? Nej, så har man sleep carriern. Då tycker jag typ inte att vi behöver de där stora nästen. Sen vill jag säga att Kläder. Onödigt mycket kläder. Helt köp onödigt. kläder efter årstid. Alltså herregud, jag köpte in så mycket grejer till innan Ivy kom. Och det var så här, det var så fina set. Men hon föddes liksom på sommaren. Varför har jag bara köpt långärmade tjocka set? Stickade mössa och... Så man bara, men det här fick jag aldrig använda för. Alltså så. Men också så här, kläder överlag. Ja. Jag så här, de hinner inte ens använda det innan de har vuxit ur. Plus du vet inte vilken storlek din bebis är. Nej. De kanske inte ens kan ha den storleken. Så de minsta storlekarna, alltså köp väldigt lite. Och så skulle jag säga, alltså pyjamasar med dragkedjor åt båda hållen. Alltså det är typ det enda Sasha har på sig just nu. Det är så jävla smidigt och enkelt när man ska byta blöja i vagnen, byta blöja på natten. Alltså att bara kunna dra upp nerifrån. Jag håller med. Så ja. Har du något mer must have som verkligen har räddat dig? Ja men det är typ till mig då. De här kompresserna till bröstvårtorna som du tipsade om, som kyler ner. Det var ett måste för mig. När jag började amma och fick så jävla ont i bröstvårtorna. Fruktansvärt alltså. Så var de där kompresserna to die for mig. För de kylde verkligen ner. Så det var också en jätteviktig grej för mig. Jag vet att du älskade den här Plum, den här till ditt underliv. Nej, ja, men inte den här. Gjorde du inte? Nej, jag började inte. Ja, det var inte det du, det var väl Jag var någon. så slapp den här gången så jag sprack inte. Okej. Det var så uttöjt redan. Okej, nästa fråga. Vart ser ni er själva om 5 respektive 10 år? Börjar du? Ja, ska vi ta 5 år då eller? Om 5 år så hoppas jag då att vi har ett till barn. Om 5 år, fan då har vi också flyttat. Har jag lämnat dig från stan då eller? Till någon villa? Det hoppas jag verkligen inte. Nej det hoppas jag typ inte. Till någon villa, till någon lyxvilla i Djursholm. Nej men vi har varit lite sugna på hus jag och John. Så att det kanske blir så. Men jag tror att nej, John säger bara det. Han har inte förstått liksom hur mycket jobb det är med det där huset. Så det kommer bli så. Oroa dig inte. Men du vet jag säger det, ifall han skulle se någon den här videon så låter det inte som att jag kör över honom. Ja, exakt. Nej men så jag skulle säga så, förhoppningsvis då ett barn till. Vi bor i stan i en större lägenhet. Jag tror du har 2 barn till om 5 år. Om 5 år? Tror du? Yeah. Jag tror det. Vad tror vi då, kille eller tjej? Jag tror att ni får en pojke nästa. Och sen typ en tjej. Tror du? Gud, alltså jag kan säga så här. John har en sån här liksom barnslig önskan om att så här, jag vill verkligen ha en son. Så att vi får se om det blir någon, men det skulle vara jättekul för jag vet att han har älskat det. Men jag hade faktiskt tyckt det var jättekul med en till tjej också, så att de har varandra lite så här 30 ålder. Men för mig, alltså jag kan säga så. Jag tror vi får en 4:e pojke. Nej, nu kommer ni säkert på en tjej tror jag. Jag tror vet du vad också Kisa? Tänk hur roligt att de har varandra. Det är så jag känner med en till tjej. Alltså jag älskar att mina barn har, alltså att det är samma kön så tätt i ålder. Jag tror att de kommer ha så himla kul när de växer upp. Om 5 år, alltså folk tänker nog såhär, men snälla Kisa, hur många barn ska du ha? Men ja, om 5 år så tror jag att vi har fått vårt 4:e barn. Är det så? Men då tror jag att ni är inne på 5:e. Nej men sluta. Men jag känner så här. Alltså ärligt talat, jag vet inte om jag någonsin kommer känna mig, och det här är en känsla som jag vet att väldigt många känner igen sig i. Att så här, känna sig färdig med barn, att många gör aldrig det, utan någonstans får man bara acceptera att så här, hon är trött nu. ja. Att någonstans får man bara acceptera att så här, okej, men nu, det här är sista barnet, nu räcker det, det blir inga fler barn. Även fast man kanske alltid kommer känna en längtan och ett sug efter fler barn. Men jag som sagt, 4 har vi ju. Men jag som sagt, 4 har vi ju, jag blev så distraherad, jag skulle leta nappar. 4 har vi alltid sagt, så jag tror att, eller jag hoppas att om 5 år så har vi ett 4:e. Alltså jag måste bara flika in med en sak där. Sista. Ja men fler än 4, det kommer inte gå. Jag måste flika in med en sak där. För mig är det lite så här, jag vill ju ha typ 10 barn. Alltså om jag får önska. Men då kommer det lite så här bara, nej fan vad jobbigt med bil. Vet du måste ha typ en liten du måste ha en stor jävla buss. Men det är det jag menar. Det är det jag menar med. Då hade jag lika gärna, om jag ändå går över den gränsen till 4. Då kan jag lika gärna ha 5. Alltså det är ja, så men sen så kommer du bara, men kan jag lika gärna ha 5, då kan jag lika gärna ha 6. Alltså förstår du?
Alltså någonstans så måste man ändå sätta en gräns. Men Våran gräns kommer vara vid 4. Och sen så vet man inte vad livet har för planer. Kanske inte blir 4, kanske blir 5, kanske blir 6, kanske bara blir 3. Man får helt enkelt vänta och se vart livet tar oss. Men 5 år, vad tänker du karriärsmässigt om 5 år? Jag tror inte att det har hänt så supermycket faktiskt om 5 år. Nej men fan, jag är ju helt inne i det här liksom med småbarn, bebis. Jag tror faktiskt inte att jag kommer... jag tror faktiskt inte om 5 år att det har hänt så supermycket. Nej, inte hos mig. Vi håller fortfarande på att lägga upp bilder på Instagram. Företag, familj. Men hur länge ska vi hålla på med det, Kinsa? Alltså det är det jag tänker på. Om vi går till frågan så här, vart ser ni er själva om 10 år? Då är vi alltså 42, 43. Ska jag sitta och ta selfies på mig själv då och göra typ så här? Alltså, ska vi göra det? Det känns ju väldigt... Jag kan inte ta mig själv seriöst då. Ja, nej, alltså det känns ju inte så. Om man tänker så nu så känns det så här. Nej, jag kommer inte sitta där om 10 år och fortfarande liksom lägga upp bilder på mig själv i bikini på stranden. Alltså förstår jag menar. Och sen gör du så här. Det är det. Exakt. Jag kan inte ta oss seriöst då faktiskt. Alltså, nej, jag måste. Jag ber om ursäkt i förhand faktiskt. Men jag tror att så här, om det fortfarande finns ett intresse liksom, alltså alla ni som följer oss nu, ni är också 10 år äldre då obviously. Om ni fortfarande följer på sociala medier, alltså jag tror att så här, det kommer bara skifta lite innehåll tror jag. Jag tror att vi fortfarande kommer göra det, men kanske, alltså man växer ju, man blir ju äldre, man gör det kanske på ett lite annat sätt. Som passar den målgruppen man har då. Men jag tänker typ, tror du inte att de skulle uppskatta din blogg igen? Jo men kanske, det kanske blir så att man byter, alltså så här, jag har svårt att se att jag vloggar. Nej, ja, men det är inte, vad ska jag göra då? Välkommen till en ny jävla vlogg. Man bara, ska du växa upp snart eller? Nej men det är det jag menar. Nej vi är typ såhär, hon är typ 17 och bara, mamma snälla lägg mamma det räcker. Ja. Nej men det hon har sin egna kanal. Åh fy fan. Och du bara, vi kan lägga upp på mig i din kanal. Vi kunde tagga mig. Nej men jag tror att men kanske att det skiftar liksom fokus. Så att det går från selfies och vloggar. Från utseende till kanske mer liksom familjeliv. Exakt, ja, men lite så har ju redan ändrats känner jag. Så ja, jag tror nog, alltså vad tror ni? Tror ni att det liksom, alltså man vid en viss ålder kommer sluta både liksom använda, alltså posta själv och följa andra, alltså använda sociala medier överhuvudtaget? Eller kommer man fortfarande liksom gå in och scrolla på Instagram? Kanske har kommit upp någon ny jävla... nej, jag gillar inte när det kommer nya, vi är för alltså, gamla i grejer. TikTok kom, alltså förlåt men nej. Kör du TikTok? Nej, alltså jag är inne på TikTok varje dag. Men det är för att då skickar du och jag liksom jätteroliga videos och så. Men jag själv, alltså jag kan inte. Alltså det går bara inte. Sen. Det går inte. Nej, jag tror bara så här, vi fattar inte grejen. Men vi är för gamla Kinsa. Men nej, jag tycker inte att vi är för gamla. Jag tror bara så här, det är just det. Nej, alltså de videosarna jag får upp inte, jag kollar inte på ungdomar. Nej, och de jag tittar på min ålder eller äldre. Ja, men du tittar ju också på skämtvideos. Ja, och sådana kan inte vi göra. Nej, men fast de är så jävla roliga. Ja. Alltså det är folk som driver då. Men det värsta jag vet på TikTok det är att det är så jävla många, du vet, då är det ju verkligen såna här tjejer. Ja, men det är ju om man får upp, Ja. Och det är ju inte, det är vi för gamla för. Ja, men gud ja, men det är inte en sådana videos jag går in och tittar på. Jag kollar på videos där jag typ antingen roliga videos eller videos där jag typ lär mig någonting. Det kan vara allt ifrån någon jävla maträtt till någon sminkning, alltså så här. Men jag tittar inte på någon som står och dansar. Jag är verkligen aldrig inne på TikTok. Inte? Men det är för att jag har den inte ens på min liksom framsida. Så jag vet inte. Jag får påminna mig själv om att såhär, TikTok. Och när du skickar något säger såhär, fan vad roligt. Fan vad kul. Men det är en app jag aldrig har använt. Nej. Men kollar du typ videos på YouTube? Kollar du vloggar? Aldrig. Nej, inte jag heller. Aldrig. Men det är också en generationsgrej tror jag. Ja. Så här, vi var inte en generation som kollade på YouTube. Nej. För oss alltså, var vi läste ju bloggar, men det gör jag i och för sig inte längre. Alltså nu lyssnar på poddar och kollar på Instagram. Jag lyssnar inte ens på poddar, trots att jag har en egen podd. Okej, så du kollar bara Instagram, det är det enda du gör? Ja. Okej, ja. Skönt. Faktiskt. Men bara så vi avslutar den här frågan. Så vad tror vi att vi gör om 10 år? Arbetslösa. vi kanske gör någonting helt annat. Nej, men, och så här, vi har ändå relativt stora barn. Alltså så här, mina är ju mellan 10 och 14. Kanske någon yngre. Ibland kan jag sakna att ha ett vanligt jobb. Det kan jag har ju typ aldrig haft ett vanligt jobb. Jag har ju gjort det här sedan jag var 16 liksom.
Ja, det är sant. Så. Men jag kan... Eller grejen är så här- vanligt jobb. Jag har ju inte varit anställd. Det har jag faktiskt inte varit. Nej. Alltså nu var det väldigt länge sedan jag var det också i och för sig. Men fortfarande bara känslan över sen när jag väl är med John. Då är det så han kommer hem från jobbet 5:00. Då är han klar med jobbet. Det kan jag vara avundsjuk på. Sen älskar jag vårt jobb när det är så mycket frihet. Vi kan lägga upp dagar när vi vill. Det är extremt fritt. Men där tror jag bara att så här, du är dålig på att lägga ifrån dig telefonen. Ja. Och du har telefonen vid dig hela tiden och därför kollar du mejlen hela tiden. Exakt. Du kollar, alltså så här, du är tillgänglig för jobb och sånt hela tiden. Ja, om någon mejlar så kollar jag svarar det. du. Och jag är så här, jag går inte ens in på min mejl på kvällen. Är det så? Nej, alltså jag tänker inte jobba på kvällen. Okej. Ja, jag gör om jag måste. Om jag inte har flyttat under dagen. Jag Men måste så här, bli bättre på det. du måste strukturera upp och liksom lägga in tid för sånt som du gör på kvällarna. Exakt. Det kan ju du egentligen göra alltså, på dagen. Du kanske bara behöver liksom strukturera upp din dag Det är mitt mål. lite bättre. Toppen. Sen så är det ju svårt när man tar hand om bebis samtidigt också. Så- Så det är ju lite svårt att hålla ett, hålla ett schema. Klipp Liksom. Man får ju 85. anpassa dagen väldigt mycket. Klipp till 5 år framåt. Jag sitter fortfarande och strukturerar upp det här. Nej men det är faktiskt sant. Jag måste fan bli bättre på det alltså. För att få lite mer rutin. Hur orkar ni göra så mycket saker när man alltid är så trött? Alltså sömnbristen är total. Hur känner du? För jag är ju så här, jag är ju van vid att vara trött konstant liksom. Det har man ju Du, varit jag måste dock säga att i några år. du är dock duktigare på det här än mig. För du är ju lite så här, om du har en tuff natt. Då kan du typ avboka allting och bara, jag går och lägger mig när Sasha sover. Absolut. Jag är ju lite dum här. För jag hatar att gå och lägga mig på dagen. Då känner jag att jag förlorar dagen. Där är jag lite så här carpe diem. Ja. Att det är så här, jag har nästan ångest av att gå och lägga mig på dagen. Så då är jag så här, hur trött jag än är så tvingar jag mig upp. Jag tvingar mig ut. Och jag mår ju bra av det. Men det är klart jag är trött. Men jag tror bara att så här, att sova dåligt för mig det är jag dock jävligt van vid. Alltså jag har ju sovit dåligt länge. Så det vet men blev det som en chock för dig det här med sömnbrist? Nej, för att som sagt jag har alltid sovit dåligt. Alltså jag har ändå liksom tagit sömnpiller förut för att få sova liksom. Så att det här att sova dåligt är jag ganska van vid. Men det som har blivit en chock är den här, när du väl kommer ner i sömn, att någon väcker dig. Det är liksom lite så här sömntortyr liksom. Och man vaknar liksom alltid från de här djupaste sömnen där man liksom drömmer saker till att någon helt plötsligt väcker en. Och då är man, alltså när man kommer ut ifrån sån djup sömn så är man ju så himla så här, man är helt groggy typ. Och så ska man bara, vad ska jag byta blöja, amma typ. Alltså man är helt... Så det var en chock, men så här, just sömnbristen för mig, alltså den har jag varit van vid. Men det är klart att så här, som igår när jag ringde dig och jag grät i natt. För att jag hade en vidrig natt. Alltså det känns som så här, du vet, det är också en stress du vet när du kollar på klockan och bara, nu är klockan 3, klockan är 4, klockan är 5 och man bara, Och jag fattar det sen när du då har planerat in grejer dagen efter. Du hade ett frukostevent som du skulle gå på. Det hade jag bara såhär, vet du vad, jag kommer inte. Alltså jag har haft en fruktansvärd natt, jag måste vila lite. Men sen är det till exempel så här, idag måste jag vlogga. Då ska jag liksom så här, fylla den här dagen med aktiviteter för att göra något i vloggen. Ja, du kan inte bara Det är ligga i sängen liksom. Nej. Så att, och då vet jag att många tänker så här, men skippa bara och göra det då. Men det kan ju vara typ att Klara har ett samarbete inplanerat i just den vloggen som utkastet ska in imorgon, så hon måste göra det för att det är såna avtal med det företaget. Jag kan skita, vi säger om det inte är så, men det kan också vara okej, jag är trött idag, jag vloggar imorgon istället, men den natten kan ju också vara åt helvete. Exakt. Så det blir också så här, jag kan ju inte skjuta på det länge som helst för jag lägger också ut 2 i veckan och det här är ju mitt jobb. Så det är ju likadant som att så här, bara för att jag har haft en dålig natt kan inte jag skita i att jobba, för att jag är ju inte mammaledig. Nej, exakt. Jag jobbar ju. Så att det är ju det liksom. Det är klart att jag kan skita i en video i veckan. Det är ju inte hela världen. Men jag har personligen mått bra av att försöka hålla mina rutiner så gott det går. Ja, jag skulle dock också säga att visst, ibland så kan det vara skönt att bara så här, okej, men jag tar en nap med Sasha bara för att så här, samla lite energi. Men det kan ju också vara så här, ja, det blir 30 minuter då eller 40 minuter. Alltså det är inte så att man får jättemycket sömn bara för att man tar en nap på dagen. Sen så har man ju alltid en miljard andra grejer man behöver göra medan de sover. Men jag skulle säga att för mig, jag får så mycket mer energi av att typ träffa en vän, gå en promenad, alltså typ göra lite saker. Men känna att man har gjort någonting, för annars blir det bara så att bara ligga hemma en dag. Nu kanske det är annorlunda, är man mammaledig Kinsa, då kanske det är så här. Nej, det är precis vad jag behöver. Jag behöver typ kolla på en film när barnet sover. Eller jag behöver typ få gå och lägga mig när barnet sover. Det är fine. Men jag personligen mår inte bra av att ha legat hemma en hel dag. Precis som du säger, att så här, jag får ju inte energi av det. Nej. Jag får energi av att ta mig ut och göra saker. Ja, så man får ju tanka energi på typ så här, de sätten som passar en själv bäst. Men alltså det här med sömnbrist är jävligt jobbigt. Och
Det blir, alltså jag skulle ju säga att det blir lättare. Jag tror nog att det var lite mer jobbigt med typ med Nicola än vad det är nu. För jag är så inne i det att så här, jag har ju inte sovit en full natt på liksom över 4 år. Så jag är ju van vid att vara trött. Så jag tror att man får glömma det här med att så här, 8 timmars sömn, 9 timmars sömn. Man får bara glömma det. Jag tror också att så här, lite som du har sagt till mig, ta varje natt för vad den är. Liksom. Och ställ inte in dig på att så här, nu sover hon bra, ja men hon kommer snart sova dåligt igen. För och lägg inte så mycket fokus på antal timmar. För det är så här, det kan vara 5 timmar men du har fått bra sömn. Eller det kan vara 8 timmar, 9 timmar, 10 timmar men du har vaknat en gång i timmen och ammat. Så det har varit skit ändå. Så här, lägg inte fokus på timmar utan så här, ta varje natt för vad den är. Och bara så här, andas, tänk att det kommer gå över. Det är bara en period. En fruktansvärt jobbig period. Och det kanske till och med kommer bli ännu värre. Jag brukar säga till dig när du bara så här 4 months sleep progression. Jag bara vänta till 8 månader. Eller så här, det där är också det värsta. Jag vet att alla bara vänta bara till jag det här. vet, och det är verkligen hemskt. Men så här, jag vill också förvarna dig att så här, det kommer bli bättre. Och sen så kanske det kommer bli lite sämre igen. Och sen så kommer det bli bättre igen. Alltså, så här, och det här med liksom att försöka få in typ sovrutiner på en sån liten bebis. Eller så här, nu är de i och för sig, nu börjar de bli lite redo att så här, försöka få in lite rutiner. Men när de var bara några veckor gamla och du bara så här, hur ska jag nu, ska hon sova nu? Nu har det gått 2 timmar. Alltså jag är så här, ta det bara som det kommer. Låt henne sova när hon vill sova. Som idag på träningen när du var så här, men hon har ju redan sovit, ska hon verkligen sova igen? Nu sover hon, ska jag väcka henne? Jag bara, nej men låt henne sova. Alltså så här, bara släpp allting. Och bara följ barnet och vad barnet vill. Och ja, när du har fått en bra natt, njut av det. Men det är också sjukt hur vi kvinnor ändå blir så här, du vet. När man inte hade barn, då var man ju så här, om man fick sova 5 timmar, då var det så här, fruktansvärt nätter, jag bara sovit 5 timmar innan. Och nu är det så här, jag fick 5 timmar i rad. Det händer ju nästan. Nej, det alltså, händer förstår du? Hur många timmar i rad får du? Nej men alltså, som mest. Innan hon blev 4 månader, då kunde jag ju få 5-6. Ja, det är så. Ja. Så jag var ju jättenöjd, Kinsa. Jag var så pigg där. Ja. Nu. Och du trodde att du bara, nu jag har knäckt koden för hur man får en bebis att sömna. Jag gjorde vloggar om det, och sen bara, fuck. Nej. Jag kan säga att nu alltså, det har ju varit hemskt nu. Men vi säger nu då, som i natt då fick jag 3 timmar. Det är ändå skönt. Det är okej, det är bra. Men om vi tar natten innan, då var det typ 45 minuter. Alltså det var hemskt. Ja, men de är ju också i den, alltså så här, 4 månader, de liksom, sömncyklerna ändras. Vi snuttar väldigt mycket. Ja, det där på jävla snuttandet gör mig galen alltså. Och så låter de så här, alltså de låter exakt så här. Som en liten minigris. Akta. Och så letar de efter tutten. Ja, det är exakt så. Och man bara, men tar du ändå för helvete. Det är exakt så. Ja, nej men så det är bara så här, håll ut. Ja, håll fucking inte. Det blir bättre tycker jag sen. Det vad fan vet jag har ju inte kommit över till. Alltså jag kan säga så här, Nicola sov sin första hela natt när han var 2 år. Så det kan faktiskt dröja innan det blir bättre. Och då lär det dröja tills jag får ett till barn. Ja, för ska det vara så här så blir det inget mer på ett tag. Det kan jag också säga. Men det är väldigt olika. Alltså Danilo sov ju fulla nätter mycket tidigare än vad Nicola gjorde. Toppen. Men då kan den idag vakna upp flera gånger per natt. Jag tycker du också ska säga i den här videon, om de gillar det här konceptet så kan vi ju fortsätta. Ja. Köra lite kontinuerligt. Ja, typ var 4:e månad eller? Som Nej men vadå, då hade man kunnat köra ett koncept med det. Ja, det borde vi verkligen göra. Alltså jag tänker typ så när vi skulle starta KK-podden. Ja. Som vi aldrig startade. Ja, KK-podden som vi absolut inte startade. Men det är typ förstår du, ett sånt koncept tänker jag. Nu dog hon också så det blev inte något koncept. Men tack och hej och jättekul att ni har kollat idag. Hej då. Glöm inte att likea, kommentera, dela så hörs vi snart igen. Från min kanal, hon är där. Hej då! Ja, vi avslutar. Hej då!